Vad är det roligaste med jobbet som förbundskapten tror du? Jag har varit anställd här andra dagen. Jag tycker att båda de här dagarna har varit väldigt roliga. Så nej, du är nöjd hittills? Jag tänker väl att... Att följa många individer, att liksom driva svensk handboll framåt, det känns roligt. Och sen såklart nerven när det väl är match för mästerskap och allting står på spel. Och det är ju, den adrenalinkicken är ju extremt häftig. Men jag känner nu att det ska bli kul att jobba med helheten. Med alla de här tjejerna. Det är väldigt många som spelar handboll och hittar rätt i det. Hur firar du signaturen när den väl kom på pappret? Kanske jag plockade någonting lite högre upp i vindkylen än vad jag brukar göra. Det blev det säkert. Jag var det säkert. Offensivt? Offensivt, ja precis. Något som borde ligga något år till. Spelarna är lite för dåligt tränare, sa du första dagen på jobbet. Utveckla det. Spelarna är bra tränade. Men de bästa spelarna i världen och de bästa nationerna är bättre tränade. Ska vi konkurrera mot dem så behöver vi liksom, vi behöver flytta gränserna. Det är jag helt övertygad om. Och kravbilden måste på sikt bli annorlunda. Och det görs ju inte över en dag liksom. Det är lite det som jag tänker mig att, alltså, här och nu, det är mästerskapet som kommer. Det är jätteviktigt, de bästa ska spela. Men det måste gå ett parallellt spår som kommer in och ut ur det andra spåret som heter OS 2024 i Paris. Där och då går det här avtalet som jag har skrivit på ut. Och då vill jag att vi har tagit mark och är helst i kapp de bästa nationerna på det. För det är inte så att vi per automatik bara är väldigt mycket, mycket bättre på att spela handboll. Utan vi måste kunna konkurrera på alla plan. Liksom. Hur kommer det sig att andra länder är längre fram där? Ja, det är ju en jättebra fråga. Jag tror att... Ja, men som Norge som kanske ligger absolut i framkant har jag haft extrema resurser också att lägga på det och har nog tidigt haft det som ett kriterium när man tar ut spelare, väljer spelare som har förutsättningar och rätt driv och sen har man någonstans gött dem med förutsättningar. Vi kanske har varit begränsade i det eller inte tryckt på rätt saker i svensk handboll. Och sen finns det ju länder som har spelare med genetiska förutsättningar som är på en annan nivå.